Okej, okej, ta den. Så, välkommen in, ta den. Det har varit ingen motsägelse. Okay. Jag vill inte... jag skrek inombords, vilket gör så mycket bättre text, men det här är fel. Det här är en jättekonstig förvanskning av USAs historia. Jag vet inte hur man... Vi kan säga så här, Vox är på gränsen på att förstå det. De pratar ju om Dots of the Confederacy och sådana grejer. Mm. Det är ju en 6-7 minuters underhållningsfilm, ska man ju komma ihåg. Den kommer ju bli en väldigt, väldigt förenkling. Ja. Det sker ju, men jag tycker att då blir det kanske lite extra farligt också. Förstår jag menar? De här monumenten vi pratar om, som de korrekt medier, restes under framförallt början av 1900-talet. De reses ju som ett direkt hot. Det tyckte alltså, de gjorde klart i videon att det var. Ja, de gör det. Men det de gör är att de ger southerners, de som säger det här med att försvara historien och grejer. Och det här, alltså kolla, de gör det... Vad ska man säga? Det här är så svårt att förklara. De gör en disservice att ta in deras perspektiv överhuvudtaget. Så kan man säga. För det låter som att de har... Det låter som att de vill hylla sina egna hjältar och få folk att vilja komma ihåg dem. Nej, det var lite utslätande. Det är liksom så här, vi vill minnas vår historia, vi vill minnas våra hjältar från södern. Och liksom de har ju till och med den här delen där hon säger att de växte upp till att bli segregationist för att det var liksom deras arv. Det här är ju inte heller riktigt sant. De växte upp till att bli segregationist för att USA i stort var segregationist. Okej, okay? Så det gäller även... Jag menar, det blir deras arv. Om hela alltså, den miljön du växer upp i är men då låter det ju då som att Nord inte hade det arvet. Det här stämmer ju inte heller. Du har ju liksom, det är inte bara södern som har en problematisk historia med slaveri, ska vi komma ihåg. Mycket av Nord hade ju idén om att vi ska absolut inte ha slaveri, men de mörkhyade ska åka hem till Afrika. Så de ska inte vara kvar i USA. Ja, många av dem hade ju av helt enkelt politiska skäl. För man ville se sin egen industri växa fram på ett annat sätt. Så det jag menar är, från båda sidor här, om man ser USA som syd- och nordstater, vilket blir weird, men så här, ingen av de här sidorna ger sin egen historia... Den visas aldrig korrekt på något sätt, för att det blir alltid att nordstaterna kommer undan med så mycket skit och sydstaterna kommer också undan med skit. Problemet är att de här statyerna, när de reses upp, det är ungefär under samma tid som andra vågen av Ku Klux Klan. Så det blir ju... Då är Ku Klux Klan kommer då bildas i Georgia, tror jag. Ska låta det vara lite så här. Lite om det. Jag är inte helt säker på det. Men där då, med den andra vågen av Ku Klux Klan, så får den här riktiga lynchningssearchen. Och det kommer i samband med att man reser de här statyerna. Och det är liksom, det går inte att underspela hotet de här statyerna är. Så när du ser de här statyerna idag, visst, då ser det ut som, du vet, the remembrance eller whatever. Och det är värt det. Det här är väldigt, väldigt långt efter inbördeskriget, ska vi komma. Ja, det är, men som du säger, det var inte bara det, så det är ju mycket mer. Och man ska ju komma ihåg att det sen blev en förebild för Nazi-Tyskland, många av de här rörelserna. Min gamla importerade amerikansk fotbollcoach heter Robert E. Lee och var mormon från USA. Wow. Sweet. that's a hard pill. No joke. Ja, det är hard pill to swallow. Rakt av. Men det är liksom så här att man måste liksom se samma... Visst, man kan ju prata om det på det sättet man gör i videon, men du måste se det sammansatta liksom
hur det här är sammansatt. Ja, jag menar, det är viktigt att inte, det är viktigt att, jag tror att du har en riktigt, alltså det är ett, jag tror att det finns en väldigt viktig poäng här, och det är ju det att på många sätt så kommer man försöker förenkla det till att säga att nordstaterna var de demokratiska, alltså till att börja med. Man gör det till en nutida politisk fight på ett sätt, och man urskuldar hela tiden den, så att säga, den mjuka rasismen som, quote unquote, mjuka inom situationstecken, men som finns kvar och existerar idag i hela samhället, och som demokraterna idag försvarar. Vi måste komma ihåg att många anti-segregationists också var rätt anti-afrikaner överlag. Så att USA i sig var inte särskilt mycket en safe space. Så de här efter kriget, och man började spela upp det för propagandamedel, spela upp att sydstaterna var emot svarta överlag, så ska man komma ihåg det att nordstaterna då, som svarta ofta ledde i, eftersom det var dit man flydde, fortfarande hade väldigt aggressivt liksom syn på svarta liksom amerikaner. Det liksom kommer inte ifrån den delen, men de kan ju inte fly någonstans. Det vill säga att du har problem med en hel befolkning i USA som inte kan ta sig någonstans, och majoritetsbefolkningen i det här landet vill att de åker hem till Afrika, och det kan de inte göra. Och då är det liksom att då är sydstaterna, visst, de är värst, för det är literal nazis. Och sen är det liksom nordstaterna, de tolererar typ att gå på gatan. Alltså det går inte underspel, alltså det går inte, man får inte, känner jag ibland när det gäller såna här videos och såna grejer, underspela hur aggressiv rasismen i USA har varit. För att det får det ju låta som att det är så här Sverige exempelvis kan rättfärdiga sin rasism. Det blir att vi är åtminstone inte sydstaterna eller nazis. Mm. Nej, det är inte. Men det var ja. vi är för lite färre lynchningar. Ja, vi liksom bara what? ja, precis, men du har det. Och så när du spelar upp då att sydstaterna är så här, att då inte ta accountability för dens egna stater har gjort också, blir fel. Det ger aldrig en rättvis bild. Du kan inte säga att sydstaterna var rasister, vi slog sydstaterna och nu är det över. Det har aldrig varit över. Och som de tog upp i slutet av videon, vilket jag tyckte var rätt bra, de tog upp The Lost Cause. Det är ju en sån här grej som aldrig har dött ut. För om du frågar en sydstatare, vi säger till Florida eller någonting, så frågar du vad The Lost Cause är, det är ju deras syn på vad USA borde ha varit. Mm. Och den lever kvar. Det ska vi komma ihåg. The Lost Cause är inte borta. Nej, den är ju starkare på många sätt. Eller mer öppen på många sätt än under 50-60 år. Ja. Så att vara svart i Florida just nu är nog fan inte roligt. Det ska vi komma ihåg. Alltså, jag tänkte bara vi... Videon var inte så katastrofal, men det är liksom så här att jag gillar inte när man gör de här typen av videor, där man oftast missar det just hur djupt det här faktiskt sitter. Ja, men också så här, jag tror att det är som du påpekar, dels att allt sätts ur en lens som att man ska på 7 minuter, det är ju det vad de har, eller vad de gör. Men du ska förstå det ur någon form av modern politisk. Det blir liksom demokraterna mot republikanerna idag. Förstår du vad jag menar? Det blir liksom en... Precis. Just det där att det blir någon slags modern, felaktig historiebeskrivning. För, som är idag, som är riktad mot någon form av politik idag som du då ska förhålla dig till. Där, som du säger, ena sidan är god och andra är ond rakt igenom. Och det är en väldigt felaktig beskrivning. För att om du tar Ku Klux Klan exempelvis, det var liksom lomen som var med i det. Du har liksom, svarta hade inte, alltså tänk att du är svart och liksom har, du har lyckats få ett hus eller någonting, en farm, så kommer det 4 spökklädda ryttare på natten. En av dem är sheriffen i stan.
det är liksom den situation jag tror att vi har sett väldigt lite av. Alltså, vi har sett mycket rasism och vi har sett mycket sånt här i världen. Men den typen av aktivt hat, den typen av aktivt hot mot ditt liv är saker vi inte har sett. Så när vi pratar varmt om Martin Luther King, då pratar vi om en befolkning som är under aktivt hot från att fortfarande bli hängd i lyktstolpar. Och det är svårt för oss att ta in det. Så när man pratar om det, då säger man så här, Martin Luther King hade rätt, liksom. Och så tar man hans... I had a dream! I had a dream, tal, ja. Han var inte politisk. Han var bara, du vet... Han bara... Och så skiter man i resten av hans sak. Resten han var med om. Hur hans liksom kollegor blev mördade av FBI. Alltså man lyssnar inte på de här grejerna. Man tar bara hans tal. Det jag försöker säga, det vi ser idag i USA, när vi pratar om att det är så sjukt att det är så mycket rasism i USA, det är bara grattis baby, du ser 100 år av historia. Jag vet inte riktigt hur man ska... Nej, och jag tror att för många är det också sån chock att det här på många sätt ändå finns i Sverige också. Att det finns människor som faktiskt tycker så här. Så jag kan prata med människor som är helt chockerade över det. Och de kan inte heller förstå det riktiga hotet ifrån de människorna. Liksom, det är ju så här, det är ju nästan befängt att tänka att det är människor som kan finnas som verkligen tycker så. Och det är ju inte alla som följer, du vet, det är ju inte alla som vet vad det är de följer på ett sätt, men det finns, och det är ju det. Och i USA är det ganska många. Jag pratade med en förra veckan som sa så här, men det har ju blivit bättre i USA. Jag bara, ja, bättre vet jag inte, de har bytt från vita hoodies till att bli snutar. Alltså, det är liksom, snuten i USA är fruktansvärt utan kontroll. Det har till och med liksom federala myndigheter gått ut och sagt. Men det finns ju också någonting positivt i USA som jag tänker att som Sverige kommer att ha problem med, är ju det att där har man minnet av det här. Det gör liksom att det blir svårare för dig att låtsas om att du inte är en rasist. Liksom. Du måste dels själv komma till underfund med att du är det på ett sätt. Och dels det andra, det är lätt. Jag tror det är mycket lättare att gå under radarn i Sverige. Alltså, vad säger du? Hur skulle jag kunna vara det? Liksom? Om vi ska prata det senaste till det med Sverige. Varför utlandet reagerar så kraftigt mot att Sverigedemokraterna sitter i den positionen de gör. Det är ju för att vi aldrig har haft den typen av historia. Medan alla andra länder är liksom, what the fuck? Nej, men vi har kommit undan ifrån att ens behöva behandla den delen av vår historia. På ett sätt. Precis. Och då blir liksom så här, när andra länder reagerar, det vill säga utländska media. Så som amerikansk media eller brittisk media ska egentligen hålla käften. Men och så liksom annan utländsk media. Och vi i Sverige bara, men vi måste kunna prata med alla. Mm. Och så blir man så här, ja fast, du vet, alla andra länder har en historia oftast av att du gör inte så här. För att vi vet vad som händer. Du har liksom i USA exempelvis, där har du folk som idag pratar om att de vill ha ett inbördeskrig till. Du vet, det är på den nivån. Och vad handlar det inbördeskrig? Det handlar alltid om slaveriet. Eller sättet att gradera människor. Alltså du... Ja, det är ju någon form av fascism man vill införa. Liksom. Liksom så, det handlar alltid om att du är arg på att svarta har samma rättigheter som du har. Det är liksom det är där i grund alltid handlar om. Där borta, ska vi säga. Det var ju någon som skrev på Twitter en dag att Sverige har aldrig haft rasism, det är bara USA som har haft det. Och sen när jag skrev att så kedje och transatlantiska slavhandeln är det enda som är rasistiskt, så svarar personen med den typen av slavhandel är inte nödvändigtvis rasistisk. Då har man liksom... Det. Nej, men det är ju det som jag är orolig för i Sverige, att du skulle inte kunna säga så i USA. Det är klart att du, alltså man kan säga så här, om du säger så i USA,
då är du uppenbart rasist. Och ingen, du skulle själv behöva komma in till den under... Du skulle behöva ställa dig där uppe med galna republikaner som hatar liksom öppet judar, om du förstår. Menar, du är där redan. Men många av de människorna som säger de här grejerna, de kan inte begripa det. Och människorna runt omkring dem förstår inte heller varför det skulle vara rasistiskt. Ja, men vadå? Du, liksom, vi har inte ens tagit hand om vårt arv från Carl von Linné, liksom. Ordentligt. Du kan inte ens knappt kritisera honom utan att det är någon förskräcklig grej. Liksom som vi pratade om, reaktionen på statyn här i Sverige var ju bara helt obscen. För då, vi har ju aldrig varit kolonialland. Vi har ju aldrig påverkat några. Vi är bara progressiv och framtidsland. Det här är helt sjukt. USA har sina problem. Men, och undertonen är, USA har sina problem eftersom de importerade så många svarta. Förstår du vad jag menar? Det är också det som är den ännu roligare undertonen i att liksom, i den icke-förståelsen så gömmer det sig så många koloniala, industriella, liksom imperialistiska västrasism. Liksom. Och någonting jag kan hålla med är att det är lustigt att så mycket svenskar har den imperialistiska synen på världen. Förstår du vad jag menar? För vi... Även om vi har haft en del imperialism i Sverige, vi har inte haft den i den skalan att det egentligen har betytt något. Förstår du vad jag menar? Den har varit väldigt kort. Det har varit väldigt lite av den. Alltså man kan väl säga att den betyder ju enormt mycket för väst som helhet. Sen är det svårt att räkna på vilket sätt Sverige... Alltså det blir en så mycket större fråga. Det är klart vi har en kolonial historia i Sverige. Det har vi ju i EFS. Men den är väldigt kort och den är väldigt liten. Ja, och framförallt handlar det ju om, för oss handlar det ju om att i andra hand, att inte bli kolonialiserat. Att vara ett kristet land i Europa som fick ta del av att inte bli totalt attackerat av andra länder, förstört till grunden och sen bli satta i slavarbete. Ja, för att våran ingång, vi bara drar ett exempel, våran ingång i 30-åriga kriget som blev då våran stora succé var ju anfall är bästa försvar. För att det är liksom, det var det man tänkte då. Om man ska kolla på det som har skrivits från den tiden. Men grejen är ju så här, det är klart vi har en sån här historia. Men det är jättelustigt hur mycket det spelas upp. Och de som spelar upp det mest är ju Sverige så här. Alltså för vi är ju ganska klara med vad Sverige har gjort och inte gjort. Eller hur? Vi är rätt med på det. Vi är rätt klara med andra världskriget. Alltså vad vi är skyldiga till. Vad vi har gjort, vad regeringen har gjort, bla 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 bla. Men det är ju sverigesarna som hela tiden bråkar om de här ganska självklara sakerna. Och om sverigesarna lyssnade på oss, då hade ju inte Sverige framstått lika kolonialt. Men eftersom de inte gör det och har sin egen bild av Sverige, så nej, men det där blir plötsligt som jättekoloniala när de säger att vi inte är det. Ja, alltså det var ju en av de här grejerna, vi får avsluta efter det här, men en av de där grejerna som jag tycker var så kul var ju just, och så oerhört talande och rolig, var ju precis när Reddit drev med svenskar och sa att svenskar inte kan bjuda på mat. Och hur en så här relativt alltså första posterna var ju skämt liksom. Och sen hur stora Twitter-konton driver på och pushar det och hur hela svenska höger-Twitter blir alldeles rasande över att Sverige minsann inte alls något sätt rasistiskt. Titta bara på alla jävla invandrare som bor här. De kan väl lika gärna åka hem då om vi inte var så jävla och vi var rasister! Så man bara, va? What? Så här, wow! Jag ska bara säga en sak så här. Jag kan ju känna det, absolut. Min familj bjöd inte vänner med mat för vi hade inte pengar när jag var liten. Så att vi... Jag hade inte mat på det sättet. Men när jag var hemma hos mina grekiska polare, fy fan vad mat jag fick. Jag har aldrig ätit så mycket mat sen jag var hemma hos Olle. Alltså. Och hans grekiska farsa bara slängde upp mat. Så här. Nej, men jag tycker det roliga med den diskussionen var ju precis det som hände runt omkring den. Att folk sen började driva på många sätt i Sverige. Oh, by the way, Sweden was a colonialist. Och där hur det liksom spårade totalt med
folk som bara... Alltså, argumentet att jag kan inte vara rasist eftersom det finns så många invandrare i Sverige. Jävla invandrare i Sverige. Alltså det är helt så här, man bara... Jag kommer fan inte ihåg när det var. Det var för jättelänge sedan, precis när vi började samarbeta vart huvud och sådana grejer. Då var jag på Myras kanal, tror jag, en gång. Och så pratade vi lite om svensk kolonialism. Och så var det om den svenska staten i USA och de svenska piraterna och den svenska slavhandeln. Och jag har aldrig sett så mycket arga människor i en chatt någonsin, och det enda jag gjorde var att läsa ur en historiebok. Jag bara, så här ligger det till. Och de bara, nej du, nej. Nej, hur fan alltså, det, ja, men tänk på alla vita som blev slavar under medeltiden då. Alla i Mellanöstern som sålde slavar då. Och jag bara, jag pratar inte om det. Ja, det är spännande. Ja, jag tror att jag får komma på. Ha det bra. Fortsätt med ert. Puss på er. Hej, hej.